Sagan. Hallå folkens, här är Vänner Statsprisit och välkommen i min nästa vlogg i 17 maj! Ja, här är våra klasser, du kan visa. Ja, Tibbe. Och så lite... Lipsa, Tia. Ja, kan säga att... Igår var president i Polen. Var du president i Polen? Ja, i mitt liv. Du är väl president? Nej, jag var president. Var du var, ja? Var president i byen min. Ja, jag var i byen. Borga Vanskola. Åh, hjälp, nej. Ja, och så... Jag ska snacka efterpå. Nej, du har snackat om psykologer då. Jag är tillbaka, ja. Och så kan jag förklara... Jag kallade för något om 17 maj, att i 1814 var grundlov i Norge. Hej folkens, igen mycket godaste vän. Så när de ser Emma pröva klättra upp där och så var jag på topp 5, så ge till mig lycka till. Det är en stor som står lite.
rösten. Ja, kom on. Oj. Jag vill balansen. Det där. Nej. Adios!